att de är det för att vi har snabbare spelare. Vi har snabbare spelare helt enkelt. Alltså jag menar Engelsten. Det är ingen som hinner i fatt han. Suga upp en boll, klacka, 1-0. 1-2 till Kalmar. Abioli har ju 73:e segermålet. Sen stänger Jocke Lantz i en butiken. Känns som en enkel 1-1. Laddad. Nu nära. Nu är det dags att visa vad vi kan i Kalmar, känns det som. Ja, ungefär så känns det. Man hoppas alltid, givetvis, ett resultat som vi kan ha med oss på hemmareturen mot Feyenoord. Oavgjort resultat eller max ett måls underläge skulle vara kanon inför mötet i Brås, det kan jag säga. Att vi är väl omhändertagna av den holländska polisen? Ja. Det har vi fått ifrån en säkra källor att vi är. Så att det... Av det? Vi blir väl omhändertagna av dem. Och... Ja, nej, men det är ingen fara. De tycker inte att vi är något speciellt stort hot mot Feyenoords fans. Vi är rädda. Skål!